Den har legat lagrad i TV-husets källare i över 10 år. En årgångsserie från 1982 med en rik bouquet av avundsjuka och begär. Serien om vingården där intrigerna bubblar i takt med det jäsande vinet. Där såpornas järnlady nummer 1 regerar. Och där en förlorad son återvänder och bestämmer sig för att föra familjetraditionen vidare. Men även de lugnaste vingårdar gömmer rutten fallfrukt. Och det blir en hård maktkamp på Falcon Crest tisdags och torsdags eftermiddagar här i tvåan. Den 9 januari, då är Kvällsöppet tillbaka igen. Det blir samtal, diskussioner. Ha! Vart är du på väg? Ja, jo, men jag ska hem. Hem? Vad ska du göra hemma? Ja, jag ska hem och vara pappaledig. Okej då. Vi får ta in någon annan. Lars Adaktusson, det skulle... Hej. Är du redan här? Ja. Ja, men vad bra. Då kör vi. Kvällsöppet. Vi ses. Ja, det gör vi.